Uppgift nummer 12 skulle förenkla 6 subtraherar med 3x dividerat med x upphöjt till 2 subtraherar med 4. Täljaren har gemensam faktor som är 3. Så har vi 2 subtraherar med x. Och nämnaren, det är differensen av 2 kvadrater, så omvänt konjugatregeln. Så har vi x adderar med 2, x subtraherar med 2. Okay. Problemet är att vi har x här i andra termen och vi har x i första termen där. Så om vi säger att vi multiplicerar den här med negativ 3, istället så har vi 2 subtrahera addera med negativ 2 addera med x. Och då har vi x addera med 2, x subtrahera med 2. Så har vi negativ 3. Om vi gör om den här, gör om ordningen, x subtraherar med 2 istället för den, så har vi x adderar med 2, x subtraherar med 2. Så om vi dividerar den, så det här blir 1, så har vi negativ 3 dividerar med x adderar med 2. Eller om den här negativen vill jag sätta in under istället, så blir det så här 3 dividerar med negativ x addera med 2. Multiplicerar in jag negativ där, så har jag 3. Så har jag negativ. Nej, det behöver man inte.